precis. Men jag tror också det var Danny som hade frågat om skillnaderna mellan, och likheterna också, mellan religiös och vetenskaplig skepticism. Och här skulle jag vilja hänvisa till vår gemensamma vän Andreas Anundi som förklarade det här på ett ganska snyggt sätt. Vetenskaplig skepticism beskriver hur du är skeptisk. Men religiös skepticism beskriver att du är skeptisk mot just religion. Och om det är så att du kommer fram till slutsatsen att till exempel inte Gud finns på vetenskapliga argument, då är du en vetenskaplig skeptiker. Så du kan alltså avfärda religion genom vetenskaplig skepticism. Medan religiösa skeptiker är oftast de som är teister eller anhängare av en religion, men som antingen tvivlar eller är kritiska. Så den som använder vetenskapliga argument för att avfärda kristendomen, den är inte en religiös skeptiker, den är en vetenskaplig skeptiker. Precis som den som avfärdar homeopati eller den som accepterar evolution. Så är det. Så där har vi den. Oj, det här var intressant. Peter Lundin, ger vetenskaplig skepticism ateism? Jag tycker det. Ja, jag tycker det också. Ja. Och jag tror att vi var inne och nosade lite grann här förra programmet. Och i korthet är det så att applicerar man den vetenskapliga metoden på påståenden om Guds existens, så kommer man ju ofrånkomligen till slutsatsen att Gud inte finns. Så absolut, vetenskaplig skepticism insinuerar ateism. Ja, jag har lite svårt just också att använda just gudsbegreppet i vetenskap. Alltså jag har väldigt svårt för att hur den är, så kommer du till någonstans när du kan använda det av vetenskap. Men om ett gudsbegrepp finns, så kommer du avsluta det hela ändå och nolla allting. Det är när du säger nej, men det var en gud som gjorde det. Hur gick det här till? Alltså, det är ett icke-svar och hänvisa till Gud. Och du har ju samma sak, att vetenskaplig skepticism leder ju till enhörningism. Men vi har inte ens ett ord för det, därför att vi bara förutsätter att sådana saker inte finns, eftersom vi inte har någon evidens och vi har ingen anledning att tro. Enhörningar finns ju. Inte till vår bästa förståelse. Däremot så betyder ju inte det att liksom en annan galax kan ju vara proppfull med både enhörningar och gudar, men vi har ingenting som tyder på det, och vi har därför i skepticismens namn ingen anledning att försanthålla det. Men jag har ju sett enhörningshorn, vet du det? Ja, men var inte det en tandval? Narval heter det. Narval, heter det. Tack. Precis, jag var ute på kryssning igen.